För Arboga flygklubbs segelflygare Per Kalin har sommaren varit en angenäm historia. I juli knep han SM-titeln för tredje året i rad och tävlingarna ägde rum vid Långtora flygplats i Uppland i tufft motstånd. Ja, självklart det är SM så det är en tuff tävling. I Sverige så är ganska få tävlingspiloter så man känner ju vilka man tävlar mot. Så ja, det är alltid motstånd men jag hade ganska bra känsla på att det skulle komma bra till. Även för klubbkamraten Lars Jauring gick det bra och han var ytterst nära att göra Per sällskap på prispallen. En fjärde plats är förstås med beröm godkänd på ett SM. Och han har ju flugit många mer år än mig men kanske inte tävlat lika mycket. Och det gick bra för honom i början på tävlingen. Han låg ju tvåa, trea där efter halvvägs. Men sen är det en tävling, det är många tävlingsdagar och han hade lite otur på slutet. Men fortfarande en bra insats tycker jag för Lars. Han har nog aldrig gått så bra förut. Knappt hemkommen från SM, bara iväg till andra sidan Östersjön och nya tävlingar för Per. I Litauen så var det världsmästerskap i klubbklassen som jag flyger i. Stor tävling, det var ungefär 50 deltagare i min klass från 27 länder. Jag kom på en 22 plats och hade väl tänkt mig komma 10-15 ungefär. Men det är tuff konkurrens, så man kommer där man förtjänar. Men resultatet var inget som i någon större grad påverkade den rutinerade flygaren Per. Jag började flyga 98-99, började tävlingsflyga ganska omgående efter 2-3 år. Har flugit SM nu 15 år i rad. Min utveckling har varit att jag har varit på pallplats ganska ofta. Men det är först de här tre sista åren som jag har vunnit nu. Så min utveckling känns ganska positiv och bra. Det är skönt. Nästa säsong väntar förhoppningsvis EM i Tjeckien som äger rum i juli och augusti om Per Kalin blir uttagen. Och självklart har han också siktet inställt på ett fjärde SM-tecken. Därutöver tror han att det kan bli ytterligare någon internationell tävling. Har du något där riktigt givet mål på längre sikt? Ja, nu har jag börjat flyga mästerskap, internationella mästerskap och det vill jag fortsätta göra. Så får vi se hur långt jag kan klättra där. Det finns potential att göra bättre än i 22 plats. Vad är det som gör en riktigt bra segelflygare då? Det är en kombination av att kunna flyga självklart, att kunna bedöma väder och utifrån väderinformationen ta beslut om vägval och spår, taktik.